Välkomna allihopa till finalen av Challenge Champions. Det är allting vi har byggt upp. Det här är liksom, det blir finalernas final. Det blir crème de la crème. Det blir Royce Royce av YouTube-utmaningar. Vad vi nu ska göra, det är den ultimata YouTube-utmaningen. Det är då YouTube Challenge. Så vi kommer ställa massor med frågor till våra två YouTubers om YouTube och YouTubers. Det är då Felicia Bergström Felsis och Yumi. Hur ska jag? En miljon. Alltså ni som tittar på det här, hade ni kunnat lista ut det? För det här är fan inte jag. Finns inget mer att säga, vi hämtar dem. Yumi, Felsis! Hallå! Ja. Vart har vi alla? Nej men alltså det är bara vi kvar. För, det är final! Ja. Det är final! Ja. Hur taggad är ni? Alltså jag är sjukt taggad. Ge mig ett finalansikte. Hur ser ett finalansikte? Mm. Inte vet jag! Hallå! Jag ska inte ge någon press. Okej, okay. Vi ska alltså då göra det ultimata YouTube-challengen som då heter YouTube-challenge. Alltså det ska inte vara lätt, det ska inte vara kul. Nej. Det ska bara vara stenhårt. Men jag vet att Felicia, hon är ju en värdig kvinna att slåss mot. Nu ska vi verkligen se, vem är den bästa på YouTube challenges om YouTube? Alltså jag är så jäkla taggad på att jag kommer till final. Jag har blivit en extrem tävlingsmänniska de senaste åren, vilket är jättehemskt. Jag är så jäkla taggad och stolt över att jag står här nu. Är du redo? Ja! Kom igen! Oh my god! Känns det någon skillnad nu att sitta här i final mot de andra gångerna? Ja du, Felicia. Men gud vad tävlingsinriktad du blev helt plötsligt. Det är så här nu att i och med att vi är i finalen och att vi gör det här liksom i andan av YouTube-utmaningar, då ska det inte vara kul. Det ska vara stenhårt. Det ska vara tufft. Vi ska verkligen visa att den som vinner här nu, den ska vara bäst. Punkt slut. Men jag gillar när sånt är roligt. Ja, det kanske är kul, men det är inte meningen att det ska vara det. Det ska vara tufft. Det ska vara tydligt. Det ska vara bra, okej? Okay? Säg du skrattar. Ja, du ska ju inte göra det här. Reglerna är enkla. Jag kommer sitta och läsa upp massor med frågor om fakta om YouTube eller YouTubers. Den som svarar rätt, poäng. Den som svarar fel får inte poäng. Svårare än så är det inte. Oh my god. Är ni redo? Ja, absolut. Stoneface på. Nu kör vi. Mitt stoneface är. Vilket år lanserades YouTube? Nej. Okej, det här var ju rätt så länge sedan. Kan ni svaret så skrik ett namn. Yumi, jag tar en chansning. Och jag säger någon gång på 1997. Nej, då hade vi knappt internet. Felicia, 2001. Nej, det är jättefel. Nej, 2005. Nej, vad fan? Vi hade YouTube 10-årsfest för ett år sedan. Men oh my god, jag är så dum jag var på den festen. Nästa fråga. Vilket heter det allra första klippet som laddades upp på YouTube? Men nej, jag har ju sett... Yumi, det måste vara ett kattklipp. Nej. Nej. Djurpark. Djurpark någonting. Annat ord för djurpark? Zoo! Någonting zoo! Man at a zoo. Zoo. Va? Hur säger man det ens? Jag ger poäng för det är faktiskt me at the zoo. Men poäng! Nej! Jag är bara ja! Fråga tre. Med över 600 000 prenumeranter så är I Just Want To Be Cool en av Sveriges största svensktalande YouTube-kanaler. När startades de? Nej! Alltså oh my god, det här borde jag också kunna. Yumi. 2008. Nej. Knepigt. Var det 2011? Nej. Nej, det är den 14 juli 2009. Oh my god. Gud vad jag skäms nu. Det här borde jag kunna. Alltså det här är faktiskt svåra frågor. Ja. Det är det faktiskt väldigt. Vem svåra. Sa att det skulle vara kul? Prosit kameramannen. Vilken YouTuber är känd för att klona sig själv? Simon Lusetti. Felicia Simon Lusetti. Amerikansk. Det är en amerikansk jäkel. Vad kan det vara? Men nu blir jag jätteirriterad. Vem kan de här frågorna? Han är sån här, jag håller på med så här effekter. Han har jobbat med det förut. Weezy Waiter. Hade aldrig kunnat lista ut det. Alltså ni som tittar på det här, hade ni kunnat lista ut det? För det hade fan inte jag. Ja. Kommentera. Är du egentligen en YouTuber, Felicia? Ja, är du? Jag ser ju rätt på alla. Jag tror att vi någonstans i det här klippet har där du säger jag kan inte ens de här svaren. Nej då, jo det kan jag. Jag skrev dem. Vilken YouTube-kanal var den första att uppnå 1 miljon prenumeranter? Fred! Felicia, Fred! Poäng till Felicia! Yay! Jag bara, I know him! Under 2015 så laddades det upp rekordmånga timmar av videoinnehåll varje minut. Hur många timmar blev uppladdat under varje minut 2015? Felicia, 50 miljoner. 50 miljoner timmar per minut. Kanske inte, skojar bara. Yumi, vi tar 1 miljon. Laddades upp 300 timmar per minut. Jaha, vad lite. Men lite, tänk på summan. Jag vet.
Jag bara 50 miljoner. Hur många användarkonton finns det på YouTube? Ja men alltså, var hittar man den här informationen? Jag bara hittar på själv, Hampus. Det gör allt för att jag ska förlora. Jo men, ja. 5 miljoner. Det låter lite. Då skulle ingen kunna ha över 5 miljoner prenumeranter. Det går över till Felicia. Då finns inte PewDiePie. Det tänkte jag inte på. Felicia. Ja. 50 miljoner. PewDiePie har 47 miljoner prenumeranter ungefär. 60 miljoner. 70 miljoner. 80 miljoner. 1,3 miljarder. Det var det jag sa. Hörde du inte det? Jag sa det mellan 70 miljoner och 80 miljoner. Så det är väldigt fort. Vad är den årliga kostnaden för att hålla igång YouTube? Men vem ska... Va? Hur ska jag kunna det här? Vart är det här viktigt någonstans att jag ska kunna i mitt YouTubande? Nej, men det var vårt jobb. Nej, det är YouTubes jobb. Och gud vad irriterad jag är. Vad har ni för svar? Hur mycket det kostar årliga att driva skiten? Kostnaden. Rekommendation i dollar. Men i dollar? Vad fan, hur räknar man? Vi säger 10 miljarder dollar. Fel, men inte långt ifrån. Den kommer närmast få poäng. Oh my god. Det ska vara svårt det, Felicia. Det ska vara supersvårt. Här det här är den ultimata YouTube-challengen. 12. Jag är fel nu. Jumi för att det är 6,3 miljarder dollar per år. Nu får ni en chans var. Mm-hmm. Okej, nämn tre av de fem största privata YouTube-kanalerna. Felicia. PewDiePie. Smosh. Åh gud, hon heter Soella. Fel. Casey Neistat. Nej, jag vet faktiskt inte. PewDiePie vet jag i alla fall. Felicia, har du en svar? Felicia Bergström kanske. Eller hur? PewDiePie Smosh. Vad fan, ni tappade hennes namn. Eller henne? Jenna Marbles. Korrekt! Poäng. Är det det? Oh my god, på riktigt? Ja! Oj, är det de tre största? Ja! Oh my god! Eller tre av de största? Ja. Oh shit, det där var bra gjort. Du klarar det. Och Felicia, du kanske tyckte det var svårt. Ja. Du kanske tyckte det var snuskigt svårt. Ja. Det, men det var det också. Ja. Men vi har en vinnare och det är Felicia Bergström! Det var inte så dum challenge, eller hur? Men alltså, du hade inte klarat den där. Ja, alltså nu var inte jag som var med att tävla. Men alltså, det här var ju grymt svårt. Det var meningen också. Det var ruggigt svårt. Och nu har vi utbildat alla de barnen där ute om YouTube, helt enkelt. Tack så jättemycket för att ni tittade. Och tack så jättemycket till er som ville vara med på det här. Och nu har vi då en vinnare. Du är den ultimata YouTube-challengen. Yeah. Snyggt om att ni säger applåd till dig. Hallå. Dåliga applåder. Väldigt dåliga applåder. Tack så jättemycket för att ni tittade och hoppas att vi ses längre fram. Ha det bra. Hej då. Hej då.